Mor och dotter. Vilken fruktansvärd kombination av känslor och förvirring. Och förstörelse. Allt är möjligt och allt sker i kärlekens och omtankens namn. Moderns skador ska ärvas så, dottern. Moderns misslyckande ska dottern emellan. Moderns olycka ska bli dotterns olycka. Det är som om en aldrig blivit avskuren. Mamma, är det så? Jag är dotterns olycka och moderns dröm. Mamma... Jag min sorg.